Varmt välkommen tillbaka till vår sista session här på Science and Innovation Day. Det arrangeras av STC, forskningscenter med Mittuniversitetet. Och eh, nu ska vi ha lite AI-verkstad. Men först tänkte jag bara berätta att vi filmar den här sessionen och sänder den på Mittuniversitetets Youtube-kanal. Så om ni inte vill komma med på sändningen så kan ni spara era frågor till pausen. Annars är jag bara räcka upp handen och ställa era frågor under resans gång så ska Stefan försöka svara. Mm. Men då lämnar jag över ordet till mm. dig Stefan. Bra, tack. Ja, eh, välkomna. Ska se vilken sida jag har alla slidesättet på. Där. Eh, som sagt, jag heter Stefan Forsström och eh, jag är docent i datateknik på Mittuniversitetet. Jag är också meriterad lärare och jag brukar skämtsamt lite säga det, det är kanske är mest därför jag är här. Jag är egentligen inte forskare i AI men jag har använt en hel del av de här sakerna och det händer ju väldigt mycket i de här områdena. Så att, eh, och tanken med den här grejen det är att vi ska ja, men titta lite grann på de här AI-verktygen som har kommit nu och som har blivit väldigt populära. Och Vi har kört den här workshopen egentligen i lite större format och lite längre för möte i andra sammanhang. Så jag tänker vi gör en liten light-version här och så går vi bara igenom och tittar lite grann på de här egentligen. Jag tänkte jag ska prova lite granna. Eh, har ni mobilen med er kan ni faktiskt gärna ta fram den och prova själva om ni vill. Om ni inte har provat de här grejerna förut. Då. Och som sagt tanken är att vi ska utforska världen lite grann av AI-verktygen, testa, prova på lite granna. Och jag tänkte börja prata lite introduktion och sen tänkte vi att vi tittar på de här generativa bildmodellerna lite grann tillsammans och sen de här generativa textmodellerna. Och sen tänkte jag sluta med lite mer avancerade exempel och kanske lite framtiden sådär. Så det är tanken. Och Yes, men vi börjar med lite introduktion och bakgrund då. Och som sagt, vi har ju sett nu då de här verktygen har kommit att det finns ju extremt många sådana här nya verktyg som har dykt upp. De ploppar ju upp. Jag tycker jag ser nya sådana här på Twitter varje dag. Liksom. Att det dyker upp. Ja, men nu har den här nya verktyget kommit. Så det kommer många, många sådana här typer av verktyg. Och vissa verktyg som kanske tidigare inte vi klassade som AI-verktyg görs kanske det är nu också. då. Men den stora liksom, grejen har ju varit generativa AI. Och, och vad är det då? Ja, generativa AI kan man säga att det är liksom AI-program som kan skapa nya saker. Eh, de kan skapa bild, video, konst, musik och text och, och sådana saker. Då. Den stora skillnaden här är att om jag säger att äldre AI eller det vi kanske har hållit på med de senaste 10-20 åren och tittat på har varit ganska mycket det vi klassar inom forskningen mer som maskininlärning. Det vill säga att det vi har lärt datorer att lära sig mönster, för oss på framtiden, lite grann, extrapolera lite, ta beslut och den typen av saker. Då. Spela spel. Så det har varit den typen av maskininlärning kanske tidigare. Men det här har blivit verkligen som ett stort steg mot liksom, mer generell AI då, på något sätt. Då. Och det som är intressant då är att generativ AI kan vara, liksom, kan vara kreativ på ett helt annat sätt. Den kan göra nästan intelligenta arbetsuppgifter åt oss. Och är då ett steg mot liksom på något sätt äkta artificiell intelligens. Då. Och inte bara maskininlärning. Och, och den här bilden är ett exempel på en här bild som jag genererat med en sån här, ett sånt här AI-verktyg. Det som är lite intressant man kan fundera på är liksom, vilken nytta ger de här typen av verktygen? Då? Jag, jag brukar säga det att man kan se den som att de ger en utjämning av den levererade kvaliteten som, de, som de här kan göra. Och framförallt så är det ett tillgängliggörande av skapandet. För, för jag brukar säga det att alltså jag skulle aldrig, liksom, not years, kunna bygga, rita den här bilden. Va? Alltså det, jag har inte den konstnärliga talangen i mig alls. Va? Men det här ju möjliggör ju ändå en grej för mig att jag skulle kunna göra en sån här snygg bild. Va? Så att en novis på ett område kan få en ganska stor ändå kvalitetsökning på det den kan leverera. Och kanske framförallt också möjliggöra att kunna skapa den här typen av bilder och saker. Då. Men för en expert, ja det kanske inte är lika markant eh, ökning utav produktiviteten. Då. Men det kanske ändå annars kan finnas tidsnyttor att använda den här typen av verktyg. och sånt. Då. Så jag tänkte jag ska titta lite enkla exempel bara. Så att Det här är Adam. Han är som mig, han kan inte rita alls. Uh, så han använder ett sånt här verktyg och så bara ah, jag skulle vilja ha en cool varg uh, på ett berg och så ber han ett sånt här verktyg att generera en sån här bild till, till honom. Och så är han ganska nöjd över den här bilden för den är, ja, men den är ganska snygg. Ja, Det verkar ju vara en varg liksom, som står på, på den där liksom, uh, uh, berget. Då. Sen har vi Bea, hon kanske är hobbyfotograf och har lite mer liksom kunskaper och lite mer artistiska eh, bakgrundskunskaper. Så att, ja, men hon kanske vet, vill att det ska, men det ska ändå vara ett porträtt, hon vill att den här vargen ska titta över ett dramatiskt landskap. Då kan man liksom kanske prompta de här verktygen att ge ett lite bättre svar, precis som hon vill. Då. Och sen så kanske vi har Cesar som har många års erfarenhet av fotografering. Så han vet hur man, hur man tar en bra bild, han vet bra komposition och kanske sådana grejer. Så han vet hur man kan använda rätt ord för att få fram en mycket bättre bild. på bättre saker. Och ni vet inte, nu är det tur att det var en tv-skärm i alla fall. Men alltså, om man tittar riktigt nära på den här bilden, nu blir det lite konstigt på tv-skärmen ändå här, men alltså, man ser varenda hårstrå på den här vargen. Den är extremt verklighetstrogen den här bilden. Då. Och sen kanske vi har Diana som kanske egentligen inte behöver AI till, för att göra sitt jobb. Men, men hon kanske har ännu mer, liksom kan använda det här för att spara tid. Hon kan ta den här bilden, tidigare bilden och använda AI-verktyg för att liksom expandera den och generera ut, ut den här. Ja, men hålla på och ändra komposition och sådana saker och använda de här verktygen ännu mer. Då. Så hon kanske är mer använder det för att spara tid. eller sådana saker. Men det som är intressant här det är att skillnaden mellan den här första bilden, som jag ändå tyckte var ganska bra, va? och den där sista bilden är egentligen bara prompt. Alltså bara text som jag instruerat de här verktygen till. Va? Så Det är liksom inget hantverk i sig, va? mer än att man vet vilka ord man ska använda och prata och hantverket använder de här verktygen på rätt sätt. Då. Så att, att gå från väldigt enkla bilder till ganska avancerade, det är, liksom, det är inte så, så att säga, svårt på det sättet. Så vi tänkte som sagt börja titta lite på de här generativa bildmodellerna. Och De här är ju då de här bildmodellerna som de kallas för som är då byggd som är maskinlärning som har tränats på massa massa bilder och kan i sin tur då generera nya bilder. Så att de här AI-modellerna kan då skapa helt nya bilder utav sig själva. Och det här är ju då, de gör det då baserat på mönster, de har lärt sig stilar och egenskaper som de har tittat på. Och det finns ju väldigt många sådana här verktyg idag eh, som har kommit upp och de är bra på lite olika saker. De har olika prisklasser, de har lite olika funktioner, vad de kan göra och på vilket sätt de använder dem. och här saker. Deras gränssnitt kan se väldigt olika ut. Då. Och här är kanske fyra ganska vanliga, mid idag i Stable Diffusion och eh, photoshop egna. Men som ni såg i den tidigare bilden, alltså viss konstnärlig talang, viss kunskap om de här verktygen och goda nyckel, nyckelord liksom underlättar ju för att få den bilden, bilden man vill ha. Då. Eller att, och gör man inte det, om man gör den här väldigt simpla prompten till de här, då väljer de oftast, låt oss säga, sin egen stil. De går efter vad de ungefär har inställda på eh, som default. Eh, vilket ofta är ganska snygga bilder, men man, har liksom, man får det man får då, i så fall. Eh, jag ska se här överallt. Så hur startar man då? Eh, de enklaste de här tjänsterna de är byggda som låt oss säga typiska webbtjänster. Och, eh, och de är som sagt vissa är ganska enkla att använda och de flesta har någon typ av gratis -grej, eller att man får visst många gratis prov och liksom generera bilder. då. Och här är en då som har kommit upp ganska nyligen faktiskt. Som är då Microsofts Bing image creator. Som, eh, som man då kan använda. Och här ser ni lite grann hur jag har gjort här. Här är det ju gett en prompt, Teddy Bears Mixing Sparking Chemicals as Mad Scientist in a steampunk style. Och så trycker man på skapa där och sen så kommer en liten laddningsskärm och så får man vänta en liten stund beroende på hur många andra som sitter och genererar bilder just nu. Och här är det oftast, Gör man det här på morgonen då amerikanerna inte vaknat än så går det mycket fortare. Va? Och sen får man då bilder, oftast får man då fyra exempel som ni ser där uppe. Eh, har jag fått massa teddybjörnar som mixar eh, kemikalier då, från, från det här verktyget. Då. Eh, så Jag tänkte nu lite grann att vi kan så att säga, vi kan pröva på det här lite grann om ni vill. Eh, vi får se som sagt, Har ni era mobiler med er kan ni också prova på tillsammans med mig här då. Eh, och... Eh, Microsofts Bing-bildskapare, eller image creator då, eh, använder faktiskt den, den nästan så att säga, den nyaste motorn till och med för att generera sådana här bilder. Så det blir ganska bra bilder faktiskt i den här. Och den har ett hyfsat lättanvänt, eh, lättanvänt gränssnitt i det. Det enda som är problem med det här så att säga, verktyget är att man måste logga in med sitt med Microsoft-konto för att komma åt det här. så alltså Det är väl det som är lite eh, jobbigt. Då. Vissa av de andra verktygen kanske man i alla fall kan generera ett par bilder innan man måste logga in. Men, eh, men just för det här måste man eh, ska, eller, logga in för att komma åt det. Och som sagt, det kan bli lite väntetider om man håller på med det här. Speciellt om det många genererar bild samtidigt. Och vad jag har sett i alla fall så har man på, på Bing här har man som 15 snabba genereringar. Och sen efter det då, då står det att det kommer bli eh, lägre prioriterat och troligtvis kommer det ta mycket längre tid att generera. Då. Om man inte betalar för tjänsten, för det är ju det de vill att man ska göra. Eh, men ja, 15, 15 gånger fyra bilder är ganska många bilder ändå, så att man hinner generera innan man eh, kommer det upp dit. Eh, så jag tänkte så här, vi kan prova lite grann. Som sagt, har ni en mobiltelefon får ni gärna gå in eh, på det här. Då. Och eh, som sagt, vi har kört det här i lite andra sammanhang, den här workshopen. Så jag har satt ett litet scenario här för oss själva. Då. Du har råkat tacka ja till att hjälpa till era barns fotbollslag med diverse uppgifter. Det kan hända den bästa. så att säga. Det är kanske flera som känner igen sig. Men, så, säg att vi då, ja, men det här fotbollslaget ska anordna ett disko på närmaste lokal. Vi kanske då ska bara prova att skapa lite en bra grafik eller affisch till, till den här inbjudan till det här. Då. Och, då kan ni som sagt antingen gå in på bing.com create där eller QR-koden borde också peka åt det hållet. Då. Och här har ni till och med en bra startprompt för det här som, som man kan prova på. Och jag tänkte att jag, tänkte jag, kan, jag kan prova, vi kör lite live här så får vi se hur det går. Så att Som sagt, vi har ju ska jag dra åt det här hållet, vi har ju Bing bildskapare här. Och nu måste jag själv se vad jag hade skrivit för prompt där. ”Background for disco party invitation”. Vet du vad? Jag, jag, jag drar den till min sida så jag ser vad jag skriver. Så, och så trycker man på här, och här ser vi att jag har 15 stycken såna här coins för att skapa. Det. Och då genererar den då eh, de här avbildningarna man får även lite tips om hur man kan tänka sig att göra. Och då finns det finns lite andra så här överraska mig-knappar och lite sådana saker som man också kan titta på. Eh, men det den gör här som sagt det är att den genererar de här olika lite, lite bilder då, som den tog fram här åt mig då, fyra stycken bilder på hur man då vill, eh, vill att det här ska se ut. Då. Och sen kan man ju så här, ja, det går ju till att klicka på de här om man vill ha större upplösning och se eh, hur de ser ut. Och, och lite allt sånt. Där man lite svårt att se. hur, och sen kan man ju då eh, hålla på och ändra lite grann. Man kanske vill att den ska vara fotbollslaget kanske blue and white. Kan prova det ska vi se. Så borde det ju då generera liksom blå vita färger, kan man, om man nu vill ha det om man har det på sin, sitt fotbollslag. För, och som ni ser som sagt, det tar ju lite tid <laughs> att hålla på det Och då kan vi ju få lite andra bilder eh, som, som man får, får det här då. Sen kanske man ju då vill, vill ha någon annan stil eh, på, på det här. Jag kanske vill att det ska se ut som eh, man kan skriva till exempelvis, nu vet jag inte hur bra det är. Bra. Nu kör jag det här verkligen på... Vi kanske vill att det ser ut som vattenfärg. Och det, det som man kan tänka på mycket med de här är att egentligen är det bättre ju mer man beskriver de här bilderna hur man vill ha desto bättre blir oftast de här bilderna. Så att man, man ska egentligen inte räds för att skriva en lite längre prompt. Nu ska vi se, nu den här i alla fall borde ändå se ut som vattenfärg va? liksom som den har genererat de här bilderna med. Så att det är ganska mycket att man får fundera igenom liksom, ah, men hur vill jag att den här bilden ska se ut och förklara för den. Och sen, det finns ju både mer avancerade verktyg, det finns som man kan göra också. Vissa kan man vikta de här orden, hur viktiga de ska vara gentemot varandra. Man kan göra det som kallas för negativa prompter också, det vill säga att man kan få den att generera att man kanske inte vill att det ska vara en discokula med kan man säga åt den att det ska ändra en bild men det får inte vara en discokula i den så kan liksom generera sånt. Och hålla på. Eh, kan visa lite, kan, kan, eh, lite andra bilder som jag genererat tidigare här också. Här har jag också genererat en sån här bild som såg ut, använder, här använder jag också background for disco party invitation. Eh, och där ser vi också att det blir en en väldigt bra bild med en väldigt stor eh, disco-kula och sånt. Jag tror att den blir stilen disco också, eller hur? Liksom, den tolkar även det med i, med i det hela. Och den här är ju då genererat i Dali 3 med, med Bing. Då. Sen finns det ju lite andra också. Mid-Journey är kanske en av de, de, de största verktygen på det här också. Jag kommer visa lite mer om det också sen. Eh, och de har tidigt varit väldigt bra på generera bilder. Så här såg jag en av bilderna som Mid-Journey genererar. här kan vi också se att de, de tolkar ju liksom den här prompten lite olika beroende på hur, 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 de, hur de används. Då. En annan, Stable Diffusion, en annan sån här motor då, som är kanske den, en av de tidigaste, eller jag skulle säga att DALI, första Dali-versionen var kanske den första men sen kom de med Stable Diffusion och de med, har varit mer, låt oss säga, open source. som har varit väldigt tillgängliga. Men där brukar bilderna bli lite sådär, ja ah, men inte helt perfekta. Det ser kulorna där är inte helt runda. De är liksom Fyrkanterna på diskokulan är inte heller riktigt sådär, sådär snygga som de ska vara. Va? Men det, det brukar bli sådär, om man kisar ser det bra ut. <laughs> så kan man ändå se, se hur det ser ut. Och om man då pratar lite tips och tricks då. Som, som man kan fundera på då man använder den här typen av verktyg. Det är att Ja, men bilderna blir liksom som bäst om man tänker liksom att hur man vill att bilden ska se ut. Va? Egentligen så är det inte så bra på att göra just ja, att man bara ger den en liten så lös prompt. Ja, Ge mig en, en, en fotbollsspelare i, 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 i vitt och blått exempelvis. Då, då gör den som den vill. Det vill säga den använder sin default stil och mycket som den är liksom grundinställningen som den är inställd på. Va? Så ju mer man kan beskriva hur man vill att den här bilden ska se ut desto, desto liksom bättre blir det. Då. Och sen handlar det väldigt mycket om hur, hur man promptar och vilka ord man använder. Eh, och här finns det exempel på, på ganska många som jag har tagit fram som man kan, man kan prova och ha liksom lite, li, lite kul med så att säga. Man kan jobba med formatet, om man vill att det ska vara en fotorealistisk bild, om man vill att det ska vara en ikon eller om det ska vara typ en klippart eller liknande. Om man vill att det ska se ut som ett produktfoto. Man vill att det ska vara liksom 3D i det på något sätt, isometriskt, det ska vara ett collage eller psykedeliskt eller vektorgrafik eller liknande. Och sen kan man ju beskriva den med alla möjliga olika, som kan vara olika mängd, så att säga, det. Sen så vill man ha väldigt fotorealistiska bilder, då kan man gärna använda sig av fototermer. Alltså man kan nästan säga att vilken typ av lins man skulle ha velat att den här bilden var tagen med. Att den ska ha sån här bokeh effekt eller att den ska vara ett makro eller om det ska se ut som en 4K eller 8K-bild. Om det ska vara double exposure och sådana saker. Sen kan den också väldigt mycket referensstilar eh, och om ja, man säger att ja, jag vill att det här ska vara i eh, Pixar-stil så, så kan den göra det. Eller Disney eller man vill som, som det här exemplet som Wes Anderson-stil liksom, eller van Gogh eller sådana saker. Då, så kan den ja, liksom, imitera det. Och lite sådana saker ser ni här nere. Jag tror att grundprompten när jag genererar det här var bara football player in Blue and White tror jag det var, eller soccer Player. <laughs> annars annars tolkar den fotboll som amerikansk fotboll. Så, så Socker Player in, uh, in, in uh, White and Blue. Och sen hade jag då anime Style 1970. s Som sagt, det är inte riktigt uh, äkta återgivning här med bilderna men alltså det här ser ut som, som ett foto nästan från 70-talet. Det ser riktigt häftigt ut. Uh, och ser vi Pixar där och har lite andra varianter. Um, vi skulle kunna prova att göra någon till intressant här jag tänkte att vi kan, ska se om jag, vad vi kan, det var svårstyrt Händer kanske? Händer, ja precis. Det, det är alltid sådana som, som vi var inne på här, jag vet inte, ser man det på någon av de här? Ja men här är händerna lite. Ja precis. Som, som sagt, de här är ju, de vet ju inte hur en människa ser ut eh, generellt sett. Utan de har ju bara tittat på en massa bilder. Så att de, de har en tendens att få en hel del saker fel. Alltså, speciellt ja, men de här som är baserade på Stable Diffusion och sånt. De har en tendens att få tre ben och armarna händer konstigt. De kan ha fem eller sex fingrar och tre fingrar. och De kan gå ihop och benen kan, vara ben och kan liksom böjas på, på ett speciellt sätt. Så att, ibland så får man liksom generellt ett par bilder innan man får det. Men Jag skulle säga att de har blivit bättre och bättre på det här. Ja, men som Dali 3 som vi, som vi hade som exempel här. Då. Och, eh, eh, tror jag, eh, och även Mid journey är ganska bra på det, men det kan hända även där. Då. Eh, men vi, vi kan ju generera en människa. Eh, vet du vad? Nu tror jag bara lägger till Soccer Player på den här vi hade innan. här. Ska vi ta Pixar också? Bara för skojs vi Om vi tar Blue and White background for disco party invitation, Watercolor Soccer Player Pixar. Ja oh, nu blev det både Watercolor och Pixar, då får vi se hur det men <laughs> Det kan ju som sagt det går ju att mixa ganska rejält här. då. Så jag håller på att generera här. Så men, men det är sådana här saker som... Ja, det blir ingen, inte någon Pixar-stil på det där i alla fall. Men eh, som sagt vi kan ju se att händerna blir ju alltid lite konstiga. Men vi fick inga flera armar. Men vi tittar på de här människorna här nere. Det känns som att här måste han ha gjort fel på någon. Här ser man ju att det kanske går ihop lite grann. Man kan inte riktigt skilja liksom, hårtsen på den ena från den andra. Här saknar en arm här också. Va? Och här sticker upp någon till arm eller någonting. Så, att, så att de, de gör ju fel. Liksom. Och det är ganska klasstypiskt för AI-verktyg att man får vara medveten om att de gör fel. Alltså det, det ska man vara medveten om. Och de eh, kan göra det på ganska eh, in, förtroendegivande sätt också. Fotbollen ser ganska bra ut ändå. Annars har, kan de ha problem ibland att just få till en fotboll med rätt mönster. De, sådär. Den här fotbollen ser konstig ut och den där också. Då, men. Yes. men jag tror att vi, vi kan gå lite vidare, tror jag. Eh. Vi se. Ja, för mycket här, alla håll. Så. Um, här är en annan bild som jag tog, eller som har genererat. Den här gången använder jag ChatGPT som vi kommer att prata lite mer om. Men de har också en bildgenererare i sig nu. Den släppte de bara förra veckan. Typ. Uh, den är lite annorlunda för även om jag såg åt den och generera background for disco party invitation så hjälper den mig och generera en mycket mer komplex prompt på det. Så att jag sa det här men det är den genererade på var den här. A photo of a shimmering disco ball casting multicolored lights into a dance floor surrounded by vibrant neon lights. The atmosphere is energetic with a sub subtle silhouette of dancing figures in the background. Och som ni ser det här prickar ju in ganska bra va? Eh, på själva prompten att det, det är liksom figurerna i bakgrunden och, och sådana saker. Så att jag tog med det här som ett bra exempel för att visa på att man ska inte, man ska inte vara orolig för att göra en ganska lång prompt. Äh, även för bilderna. Ähm, här satt jag och lekte lite grann i mid Journey som är som sagt ett annat verktyg. Och här la jag in en negativ prompt bara för att få den. Och Då sa jag att det får inte vara någon boll eller med i den här. Och Då tog den bort disco-bollen. Sen gjorde den en liten fyrkant också, tycker jag var intressant. Då kan jag faktiskt skriva text här <laughs> till mitt fotbollslags och sånt. Så det tyckte jag ändå var ganska bra utav den äh, att göra. Här var någon annan. Här tänkte jag så här, ja, men vi kanske vill ha det som en poster mer. Då vill jag kanske ha i 2-3 två, två, format så att den är liksom högre upp sådär. Och då, blir det också, då genererar den ju åt det hållet och, och fortsätter. Och även här tog jag ju bort bollen då, så att jag kanske fick utrymme för att skriva text. Se vad hade jag mer här då? Ja, jag, jag vill ha med en fotboll också. Här la jag då till socker sockerparty och eh, att jag gärna vill ha den i en vektor som att den skulle fungera som en poster. Då. Och lite saker. Jag tror jag hade en till bild här också. Eh, här, gav, här gav jag den prompten till ChatGPT också och då genererar den som, som sagt en mycket mer. Och här är, visar ju också styrkan i kanske DALI 3 som, som är den kanske absolut nyaste, den fixar text. Många av de andra av de här bildgenereringsverktygen de har jättesvårt att hantera text. För att de här bildgenereringsverktygen de kan inte språk, de kan inte text. De, de vet hur bokstäver typ ser ut men de vet inte vad ett A är och ett O är och så vidare. Så att det man oftast kan få från de här verktygen är liksom nästan som ryska bokstäver. Så här. Det blir så här en blandning av konstiga former som ser ut som bokstäver om man liksom kisar lite grann men, men inte är mer än så. Men just Dali 3 är faktiskt väldigt bra på, på text till och med. Också. Yes, jag tror att vi går över lite mer på eh, textmodeller. Så kan vi prata lite grann om det. Så eh, generativa textmodeller då. Och det var väl kanske det här som lite grann som verkligen gjordes ett, äh, förra, runt äh, nyåret förra året. Liksom, där det här kom verkligen med ChatGPT och sånt där. Och var det stora va. Och textmodellerna då, de kan ju då generera helt nya textstycken. Och det är det de är väldigt bra på. De kan skapa utkast, de kan skriva typiska brev, presentationer, steg-för-steg-guider och så vidare. De är väldigt bra på att sammanfatta text, skriva om en längre text till kortare eller granska det du har skrivit från instruktioner. Typ om jag har den här texten, det här var instruktionerna, har jag uppfyllt de instruktionerna ungefär så kan den till och med granska åt dig på det sättet. Den är väldigt, de här modellerna är då ganska bra på att förbättra text också. Ändra tonen, gör den mer lättsam, gör den mer akademisk och så vidare. Anpassa text efter målgrupp. Så här, ta den här texten, skriv den så att en femåring förstår det. och, och såna saker. Då. Eller översätta är den också väldigt bra på att göra. Sen så är det ganska intressant att man kan faktiskt också använda dem som en diskussionspartner. Man kan få dem att, ja, men, ja, att diskutera med, belysa olika vinklar. Så, ja, men jag tänker på det här sättet, kan du ge tre andra exempel på som det här skulle kunna Eh, hanteras. Ja, så kan den liksom kanske generera det och kan ge förslag på, på olika saker. Då. Det är ganska roligt också att just ChatGPT att det går roll att rollspela med den. Man kan faktiskt säga åt den så här, jag vill att du ska bete dig som en sån här person eller som, som en specifik person. Så kan man agera hur den ska instruera och hur den ska prata med en och, och på det sättet. Då. Eh, och sen det som kanske är lite intressant från mitt perspektiv också är att man kan ju också få den att generera programkod, alltså programmera nästan. Så man kan nästan ge den ett, ett problembeskrivning och så kan den generera kod och nästan lösa problemet. Jag har ett litet sådant exempel sen också. Men som sagt språkmodellen ChatGPT var ju det verktyg som verkligen startade den här hypen. De här stora språkmodellen fanns faktiskt innan. Liksom. Det var egentligen inget nytt i sig men, men de verkligen gjorde ju så att det blev stort, det blev lättanvänt eh, och, och sådana saker. Då. Och det, det ChatGPT egentligen är, är att det är en språkmodell som man kan chatta med för att få svar. Det är det som är den stora grejen. Då. Så det blev ju då väldigt användarvänligt och den är duktig på att generera helt ny originaltext. Då. Men det som jag tycker är lite intressant när man tittar på det, det är att ChatGPT visar och uppvisar också alla de liksom problemen med de här verktygen som man ska vara medveten om när man använder dem. Då. Och en av sådana sakerna är ju att de här verktygen är ju egentligen inte tillförlitliga när det kommer till faktakunskaper. Va? Utan de, de är bäst på språk, på att hantera meningar, sammanfatta, ändra ton och sådana saker. Men, men att ställa en faktafråga till den är liksom är Egentligen inte till för litet sätt att söka information på. Men det som är jobbigt är att den har oftast rätt ändå. Va? Så att det, då det händer då är det, då är det jobbigt. Liksom. Men, eh, men den har som oftast rätt. Men det är egentligen inte det man är tänkt att man ska använda den till att ställa faktafrågor. ChatGPT är, är ju egentligen bäst som språkmodell. Det vill säga att man ska använda den för att bearbeta text, sammanfatta saker, expandera, ändra ton, modifiera, anpassa efter målgrupp och sådana saker. Det är där det verkligen liksom skiner den här typen av verktyg. Då. Och, nu kanske de flesta av er har provat på eh, ChatGPT men annars kan ni gå in och prova, prova om ni vill här nu också. som sagt, bara Ta upp mobiltelefonen och gå in. Och hemsidan för det är ju chat.openai.com så att ni inte går in på någon andra för det finns en hel del liksom fusksidor och grejer som försöker lura en inne på. Och för använda det där, jag brukar säga lättast det är bara typ om du har ett Google-konto så liksom logga in med Google så, så kommer ni in och kan använda det där. Då. Och då tänker jag mig så här, ja men ni råkade även tacka ja till att bli fotbollstränare för ett, fort, ett barns fotbollslag. Och då säger jag, här, ja, men, hur kan vi använda ChatGPT för, för att hjälpa oss i den här rollen då? Och då kan man ju ställa frågor då som, ja, men, jag, jag, måste, jag ska hålla en typ av föreläsning för mina barn, för barnen om viktiga fotbollsregler. Hur, hur, hur ska jag kunna lägga upp en sån då? Man kanske kan fråga de här, ja men, hur, skapa, hur skulle ett träningsschema för tioåringar kunna se ut? Då? Eller man kanske vill fråga om skadeförebyggande åtgärder. Eh, man kan prata med dem, ja hur, hur ska jag dela upp olika spelare i grupper? Och det här är ganska, Vi, kan, vi kanske prova det sen. Men, så här, ja men, man kan faktiskt säga så här, ja men, jag har 15 stycken barn. Eh, Pelle och Kalle får inte vara i samma grupp. De här två får inte vara i samma grupp. Det ska vara jämnt fördelat mellan killar och tjejer. Ja, men liksom, den kan verkligen eh, hjälpa en att och faktiskt arbeta med, med, med namn och på det sättet. Ja. Man kanske vill få den att göra övningar, tekniska färdigheter, laganda, samarbete så kan man liksom få den att generera text för hjälpande och, uh, och det som också är ganska intressant är att man kan ställa frågan tillbaka. Så här, ja, men Ja, jag ska göra det här. Vad va kan du hjälpa mig med det här? Så alltså kan man faktiskt också få en hel del intressanta svar från den. Ehm, ta, vi kan titta på några exempel först så kan vi köra något exempel live här sen också. Här har jag då skrivit då, nu skriver jag på svenska till och med, ehm, för den är ganska bra på svenska också, så att säga. ChatGPT. Den, den är som sagt tränad på engelska. Och jag tror, man får liksom känslan av när man pratar med den att den tar min prompt och så översätter den till engelska och så kör den den och så översätter den tillbaks till svenska. Men det blir, det blir väldigt bra ändå. Då. Men jag skriver då, jag råkar tacka ja till att bli fotbollstränare i min tioårings fotbollslag. Vad kan jag tänka på då jag ska träna dem? Och då säger den, ah, grattis till ditt nya uppdrag som fotbollstränare. Att vara tränare för ett barn kan, kan vara mycket givande. Har du, här har du några tips att tänka på. Och så får jag då en lista på, på tips. Men det som kan vara intressant att reflektera här över är att här har jag ju faktiskt gjort fel va, på något sätt. Va? Här har ju bett den om en faktafråga eh, om, om, om det här. Va? Så Det är egentligen inte det här sättet som man ska, ska använda det här på. Så en, en bättre prompt hade kanske kunnat vara någonting sånt här då. Jag hade tänkt lägga upp en träning så här. Först 15 minuter uppvärmning, sedan 15 minuter det här och slutligen eh, hur kan jag förklara de här övningarna på ett pedagogiskt sätt för tioåringar. Så här har han tagit mina instruktioner och jobbat vidare på dem, expanderat på det, det som jag har sagt. Då. Ja men då tycker jag att du ska eh, skriva liksom uppvärmningen. Och, och då har jag till och med anpassat texten här lite grann så här. Vi, vi börjar med att springa runt i en cirkel för, för att få igång våra kroppar. Sedan kommer vi att var sin boll och dribblar medan vi springer. Kom ihåg att ha koll på bollen. Försök att inte låta den rulla för långt ifrån dig. Det är anpassat för att jag ska kunna säga det här direkt till en tioåring. Va? Uh, och sen ger det, ger det mig själv lite tips. Använd gärna lekar eller tema för att göra uppvärmningen roligare. Till exempel, vi är alla bilar på en motorväg och bollen är vår motor. Låt oss se hur fort vi kan köra. Liksom. Så, att, uh, så här har jag verkligen tagit det jag skrivit och liksom expanderat den. Så det är, jag skulle säga att det kanske är en något, uh, något bättre, uh, bättre fråga. Uh, men lite andra tips och tricks då man, uh, man kan fundera på när man gör det här också. Att, det är Samma gäller här med ChatGPT. Var så tydlig du kan. Eh, man kan skriva långa instruktioner till ChatGPT. Man kan skriva väldigt långa instruktioner. Man kan ge den väldigt lyckad text som du kan jobba med. Och som sagt, ha ett ganska naturligt mänskligt samtal med den. Det är det den är gjord för. Den är gjord för att chattas med. Va? Och, och, man, och rätta till den om den säger fel. Om du, du upptäcker att nej, men här är fel. Då, då är det bra att säga åt den att nu, nu har du gjort fel. Va? För då lär den sig och, och, efter vad du har sagt att den har gjort fel också. Eh, och som sagt, man kan gärna försöka få den att prata med dig. Jag vill att du ska agera som en granskare eller en expert eller liknande. Jag behöver hjälp med och en annan ganska intressant grej som man kan också få till det är att, så här, att man ber den ställa frågor till mig. Att jag säger att amen, jag är expert på, på AI-verktyg eller vad du kan vara för någonting. Eh, vad behöver du veta från mig för att kunna generera en bra eh, sammanfattning eh, utav någonting eller en bra outline på föreläsningar eller vad det kan vara för någonting. Man kan få den att argumentera med dig, det är ganska intressant faktiskt. Man kan ta var sin roll och diskutera. Man kan typ diskutera kärnkraft eller man kan göra något riktigt dumt, typ som att är Danmark ett riktigt land eller inte? Va? Och då kan man verkligen få den så här att, att, ja, att faktiskt argumentera för de här sakerna, helt absurda saker. Liksom, kan man ändå få den att äh, göra. Ibland så är de ju lite motstridiga. Även ChatGPT kan vara så här, ah, men, ja, Danmark är ett riktigt land, jag tänker liksom inte argumentera för det. Men då kan man säga, nej men prova ändå. Ja liksom. ah, men okej okay då, så, här, så fortsätter den. Så det går liksom att putta den vidare också. Jag hade någon workshop här med något företag där det var någon som provade, liksom, ah, men, jag ska skriva ett argt mejl till en kollega om det här, typ, så här. Hur ska jag formulera mig? Så fick han liksom ett argt mejl. och så fortsatte han, ah, ännu argare. Och så bara, ännu argare! Och liksom, till slut blev det helt absurt argt mejl till, till en kollega. Liksom. Men så det går liksom att trycka på den mer och mer. Va? men Det gäller att man får se det som en, som det är som en kollega nästan som man jo, jo, jobbar med. Va? Andra saker som är ganska lätt att glömma det är att man, det är bra att starta en ny chatt om man vill byta ämne. Va? För att allt man har skrivit tidigare i den här chatten det kommer den ihåg och basera sina svar på. Så att om du har haft en chatt om fotboll liksom, då så ska du byta med något jobbmässigt. Ja, men då är det bra att börja en ny chatt liknande för annars kommer den tänka på fotboll medan du pratar jobb med den och sådana saker. Då. Och, man kan också få den att återskapa ett svar om man vill se variationer av svaret. Om man tyckte att Nej, men det här var inte var riktigt bra då kan man liksom gå in och redigera en fråga och så kan man fråga. kan man nästan få den att liksom forka, forka sig lite sen, så här. och skapa olika svar. Och sen kan man också redigera om man insåg direkt att Nej, men han förstod inte vad, den här såg, förstod inte vad jag sa. Liksom, och då kan man faktiskt bara gå in och redigera frågan och stoppa, den eh, stoppa. Då. Men om vi ska... Eh, nu har jag tappat bort min. Eh, eh, nu kommer jag inte på någon bra grej här men vi skulle kunna prova att skriva någon chatt här till ChatGPT. Vi tar den där som jag tog förut då. Eh, jag har råkat bli tränare för mitt barns fotbollslag. Det vill att jag ska leda en träning Eh, hur kan jag göra den så rolig som möjligt? Nu är ju, igen, är ju det här egentligen inte rätt typ av fråga att ställa för det här blir ju som en ren, eh, ren faktafråga. Och då säger du så här att ja men grattis till din nya roll som fotbollstränare, att du har tränat roligare. Eh, och då liksom genererar Den här och den här bygger ju då på att den har, den har sett så mycket annan text på internet så att den kan liksom generera det här. Även om den inte vet någonting om fotboll egentligen så vet den liksom hur texten ser ut som beskriver dem här och då blir det ju väldigt, väldigt bra. då. Eh, sen kan man ju då, nu tänkte jag, jag tänkte faktiskt stoppa den. Eh, om jag bara hittar min muspekare här. För, för man kan ju liksom gräva mer här då. Okej. Okay. Berätta mer om punkt eh, Tre kanske? Och då äh, kan man ju liksom få honom att gräva, gräva djupare i det här då. Eh, på så sätt. Målskyttetävling, varierande positioner eh, och så vidare. Eh, som sagt, det går ju att göra väldigt mycket med det här då, och det är lite svårt att visa lite grann så här live. Man måste nästan sitta ner nere själv och prova, men kanske man har en arbetsuppgift själv som man vill, man vill testa på. Då. Den kan få sitta och hålla på där. Jag tänkte att... Nu ska vi se. måste jag vara på rätt, rätt ställe här. Jag tänkte ta... Jag ska bara kolla hur mycket tid jag har. Här så att vi håller oss lite någorlunda. Vi kan titta på lite mer avancerade exempel så kan vi prata lite mer och så kan vi ta lite frågor sen. Och eh, en kanske ännu bättre fråga till ChatGPT och det här är ju såna här saker som kommer mer och mer nu i de här, det är att man kan exempelvis faktiskt få den att gå ut på internet och leta information som, som den vill göra. Och det är kanske är en ännu bättre fråga att ställa eh, till det här då. Så till det jag gjort här då, det är att på den här hemsidan så här jag upp en, en hemsida från Svenska fotbollsförbundet. de beskriver så här, hur ska man göra en träning för, för, för barn då? Det finns en massa bra övningar. Och då säger den så här, ah, men okej på sidan du hänvisar till finns Fifa 11 plus kids som förklarar bla, bla bla och så vidare. Och sen ställer jag då uppföljningsfrågan, hur kan en fotbollsträning på en timme för tioåringar basera på den här övningen se ut? Va? Då är det inte textmodellen som genererar fakta. Utan då är det ju hemsidan som har bistått med fakta från fotbollsförbundet. Va? Och då, kan, då lägger jag ju då upp en, en träning baserad på det. Va? Så då undviker jag ju den här faktafällan som man kan lätt kan hamna i. Att den genererar fakta från, från ingenting och bara hallucinerar upp en, en träning. Liksom. Utan här får jag den basera sig på, på faktisk kunskap. Då. Ett annat alternativ hade ju kunnat vara att jag faktiskt gick in på hemsidan och bara kopierade all text klistra in den och sa här är text från fotbollsförbundet, generera eh, och så vidare. Men nu i en nyare versioner här så kan man faktiskt till och med få den att gå ut på internet själv och leta upp det här. Eh, en lite intressant sak som jag tycker är intressant, men det kanske mest för att jag kommer från datateknikområdet. Eh, det finns ett, en, en, en grej, det här är ju deras, man måste betala för, det för att komma åt de här, de här tjänsterna, då, men den heter Advanced Data Analysis. Och Det här handlar ju då att då kan man kan få ChatGPT att köra kod. Och framförallt, jag brukar säga, att det får den att tänka i kod. Eh, och det, det är som att man byter ut hjärnan lite grann i den och säger att istället för att tänka text så ska du tänka kod. Och, uh, då kan man få den att använda programkod för, för att utföra beräkningar, generera grafer, tabeller och sådana saker. Det är ganska intressant. Då. Uh, och den löser också en del problemen för vanliga chatt-GPT har faktiskt ganska svårt att räkna matte. Det finns ganska mycket roliga exempel på att den har räknat jättefel på mattetal. Och så här Och det är för att den kan inte matte. Den text. <laughs> den, den gissar, så om man ska addera två ganska stora tal så räknar den ofta fel. Och såna här saker. Men om man säger den att lösa problem med programkod, med programmering, då räknar den ju rätt. så Advanced Data Analysis gör ju då att den, den kör då, den genererar egen python, python kod och sen så kör den python koden inne i själva chatten till och med. Så att den, den gör det då. Så det blir som en kodtolk och den kan användas för att analysera andra filtyper. Så då kan man ladda upp en fil och säga, hej det här är en pdf-fil. Eh, kan du ta ut den här texten ur den här eller kan du ge en graf på det här? eller Det här är en Excel-fil, Kan du ge en, generera en tabell över det här? eller sådana saker då. Eh, Så fördelen med, med just det här verktyget då det är att den blir väldigt bra på att förstå problem. För man kan, den har fortfarande liksom GPTs problemförståelse och textförståelse. Men den löser en hel del nackdelar när det kommer till att liksom, räkna matte och sådana saker då, som, som vanliga chat-GPT kan ha som är ganska svårt för. Då. Och jag tror ju att det här är ju ganska likt det som jag tror Microsoft lär ju lansera här inom ett år. Liksom. Att kunna chatta med sitt Excel-ark. Excelark. Varför gick försäljningen ner i oktober? Liksom. Och Den här typen av eh, liksom, verktyg kan ju så gott som göra det. Då, liksom. Att Den kan analysera ett Excel-ark, siffrorna som finns och, och dra slutsatser. Och jag gjorde ett ganska, exempel, ganska enkelt exempel här. Jag hade ett möte med kollegor där vi skulle köra en sån här workshop. Så gick jag in i Outlook och så tog jag så här, ”Copy status to clipboard”. Jag bara tog den här liksom, knappen som finns där. Och då får jag en, en rak textfil med liksom, vilka som har tackat ja och nej och kanske och så där. Och så laddade jag upp den här i, i ChatGPT och sa så, så här ”This is a tracking list for a meeting tomorrow. Can you help me visualize the data?” Och så säger jag ah, ”ja, men självklart”. Och så tittar han igenom den här och så analyserar den med kod. Så det, den är, det är liksom, man kan visa här också se ser man faktiskt Python-koden, hur den kör den och analyserar den också. Men jag minimerar det här. Och så säger han så här, ah, men det här verkar vara en tab-separerad fil med, med de här äh, fälten och så vidare. Och sen, säger ah, han, hur vill du att jag ska generera det här? Och så här, ah, men Kan ge du generera en bar-graph på det här då? Och jag bad den också generera en cirkeldiagram och det, och det gjorde den då, på, på den här texten då, direkt med Python-kod. Så här använder ah, nu då PyPlot för att, för att plotta ut det här. då. Så jag har ju bara tagit rådata in i ChatGPT och genererat en tabell över det här då, eller generera en graf på hur det här kan se ut. Då. Eh, och jag tror ju som sagt att det här är ju mer och mer det som kommer att komma. Att du behöver kanske inte lära dig exakt hur vart man ska klicka för att generera en, en graf i Excel längre. Man kan bara säga ta det här fältet och jag vill kunna visa den här aspekten och så kan den generera det. Lite annan grej, fotorealistiska bilder är ganska kul att faktiskt ge sig på och försöka göra. Här har jag då tagit en bild, jag eh, tänkte säga baserad på min fru men det var hon som tyckte att jag skulle göra det här. Eh, men en sjuksköterska eh, som, som är trött och, och sånt. Och eh, här var jag också tvungen att faktiskt promta bort, för om jag bara skrev sjuksköterska fick de någon sån här -hatt, så här väldigt amerikanskt. Så men då fick jag då en bild som ser ut så här. Och Den ser ju extremt liksom, verklighetstrogen ut den här bilden. Det ser verkligen ut som en sjuksköterska. I en bakgrund och, och så vidare med, med håret uppsatt och, och trött. Liksom. En annan bild som jag är ganska, också ganska stolt över som, vi, som visar liksom, hur det här kan se ut. Och här genererar en cut, då. Och igen, jag en katt. Inte riktigt att skärmen gör det här rättvist va? men men här har jag också använt lite fototermer för den att göra det här. Alltså, om man tittar på den här bilden noggrant. Alltså, du ser liksom i örat på den här katten i den här bilden, då, i det här verktyget. Uh, och, hur det, uh, och varenda morrhår och varenda hårstrå syns ju i den här, uh, i den här bilden. Då. Och hur det blänker i ögonen och hur liksom merleringen i ögat till och med. Så det är, väldigt, det är extremt imponerande på vilken typ av bilder man kan få till om man faktiskt promptar de här rätt. Då. Eh, programmering, det här satt jag hade lite kul med igår, igår faktiskt. Jag tog en tentauppgift från en kollega som de hade en tenta. Och den här är på svenska också. Eh, uppgiften där. Oj. Eh, och, eh, så det är en, det är en vanlig tentauppgift. Eh, och då kunde man i, i nya versioner kan man i av nyare version av också ladda upp en, en bild. då. Så jag tog den och så gav den till ChatGPT och så tolkar det här och så tolkar han det. Han översätter den till engelska och så tolkar den uppgiften. Och så säger jag att ja, generera ett, eh, en kod för det här och nu var det här C++ och då kunde inte köra det. då. Men, eh, men han genererar ändå koden för att lösa den här tenta uppgiften rakt av bara. Han skriver koden, analyserar och svarar på frågan som det var. Okej, okay, så jag tänkte avsluta med att prata lite, lite framtiden sådär. Och, och lite mina reflektioner kring det här då. Så att, det jag tycker man ska vara medveten om det är att det finns en så att, så att säga, pedagogisk fälla i det här. Vi ser och vi har, vi har redan sett och vi, vi ser ju att de här verktygen kommer att användas för att fuska. Vi ser det mycket i universitetsvärlden och så där. Vi ser mycket, även grundskolan har ju sett det. Det vill säga att man använder de här för att, göra, för att inte lära sig saker helt enkelt. Då. Och, eh, och att man litar på det den säger utan liksom vara faktakritisk. Men då brukar jag säga så här, om vi funderar tillbaks då. För det första tycker de att de kallar det för fuska men det, det är snarare att de, de använder det på fel sätt. Då. Men Hur har vi hanterat spökskrivare tidigare och andra tekniska verktyg? Va? Vi, hur hur hanterade vi då vi fick miniräknare? Hur hanterade vi, vi hade stavningskontroll, eh, grammatikhjälp, liksom. eh, program som Grammarly och sådana saker. Vi har ju liksom ändå eh, Acceptera att de är, verkligen finns och var drar vi gränsen? Vad är acceptabelt vad är inte? Jag tror att det är helt omöjligt att förbjuda det här nu. Det här finns liksom. Vi får bara anamma att det finns och kunna använda det på rätt sätt. Och, um och Jag ser också det som, en, jag brukar dra ett exempel till mitt eget examensarbete som jag gjorde på mitt Mittuniversitetet. Där då jag gjorde det, för eh, då blev jag erbjuden språkkontroll. Utav att mitt universitet betalade en annan <laughs> en engelsktalig person att granska mitt exjobb för språk. Och, och det var ju bra. Och det var ingen som sa, tyckte det var något konstigt. Men det konstiga nu är ja, varför blir det konstigt? Att jag får be ChatGPT att kontrollera mitt språk. Då? Det är egentligen samma sak. Va? Så det, den stora grejen egentligen det är att det här blir som en demokratisering av tillgången till bra stöd och hjälp. För att det här stödet och de här liksom, det som är stora nu det är att de här verktygen är tillgängliga för alla. Va? För förut har de här hjälpen alltid funnits. Man alltid de studenter och de personer som haft rätt familj, rätt förkunskaper eller rätt tillgångar. Är liksom rätt förutsättningar. De har alltid kunnat få den här hjälpen. Bett en kompis läsa eller betala någon för att läsa och, och göra de här sakerna. Så att det konstiga nu är ju att helt plötsligt blev det tillgängligt för alla. Va? Och då reagerar vi, vilket ändå är lite konstigt. Va? Eh, och det som jag tycker också är intressant är att ja, men man kanske ska se det här som en ny typ av studiekompis, arbetskamrat. Då. Och det tycker jag är en ganska intressant, för från vårt perspektiv, att ja, men vi kanske har de studenter som, som inte kan ta sig in till campus varje dag. De kanske inte har en bra studiegrupp, de kanske inte är den typen av sociala personer. Då kan de ändå kunna använda det här verktyget och kunna föra den diskussionen. Ja, men har de några andra bra liksom, inriktningar på hur vi kan göra det här? Då? Så man kan ändå vara med i en bra studiegrupp, arbetsgrupp då, på något sätt. Även ändå, då. Um, så reflektionen lite grann här är ju då att Mekaniska maskiner tidigare fick ju så att göra liksom fysiskt arbete snabbare. Va? Jag, menar, jag kan gräva en grop med en spade men jag kan också göra det med en traktor. Jag gör det mycket hellre med en traktor. Va? Och det är lite grann samma sak som händer här. Va? Att de här AI-verktygen nu de får ju oss helt enkelt att göra den här typen av intelligensbaserade arbeten snabbare och enklare. Så det är egentligen samma analogi på något sätt. Så slutligen, eh, hur lång tid har jag Ja Okej, det finns en hel del problem och utmaningar. Eh, som sagt, de, här, de, har halluciner de hallucinerar förtroendeingivande i sätt. De har ganska mycket utmaningar i perspektiv, opartiskhet, de utgår från amerikanska förhållanden. Det här pratar vi lite grann om. Normala samhällsstrukturer och sådana saker. Då. Var tydlig med vad man frågar efter. Skit in, skit ut. Tidigare pratade man om Google FU. Numera kanske man pratar om Prompt Engineering som är ett forskningsområde, då. Och Det finns en hel del utmaningar när det kommer till sin, eh, censur och syntetiska begränsningar i de här också. Och på något sätt avslutande då. Jag skulle säga se inte de här verktygen som fusk. Jag tycker hellre man ska se dem som nyttiga verktyg. Och att vi kan nog bara anamma att de här existerar och vi får använda dem. Men man måste på något sätt också lära sig att använda de här på ett etiskt och bra sätt. Då, och reflektera och använda dem. Och att vi ser dem då som produktivitetshöjande AI-verktyg. Och med det då så tänkte jag också slutligen göra lite reklam. för vi Baserat på det här så startar vi faktiskt en kurs på mitt Mittuniversitetet där vi tänkte ha en kurs i produktivitetsökande AI-verktyg. Som vi tänkte starta nu i januari eh, efter årsskiftet. Då. Det är tanken att vi ska ja, men prova på lite av de här bild och språkmodellerna, kodmodellerna och sånt, och Prompt Engineering och ha lite masterclass i det helt enkelt. Och det här är då en kurs på 3HP som är anpassad för Så alltså Tanken är att det ska vara helt på distans, hög flexibilitet. Eh, lite så här win-win, man kanske kan göra någon uppgift som man ändå jobbar med på jobbet och lite den typen av aspekter. Då. Så det här är ju då inom vårt, vårt arbete som heter Driven då, som är kurser för och då. Yes, då... <laughs> En varm applåd.